Välkomna hit till den här skogskvällen, Allt växer. Och för den här kvällen så har vi satt ihop en panel av experter bestående av tre personer. Det är Ulrika Eriksson som är skogsägare. Det är Viktor Wretlund som jobbar på Areal och det är Patrik Karlsson på Skogsstyrelsen. Och jag tycker vi hälsar dem välkomna med en varm applåd. Välkomna upp på scen. Det här temat då, vi har ett tema Allt växer. Vad säger ni om det? Vad tänker ni på när vi har satt det som ett tema för en kväll så här för skogsägare? Ja, jag tänker på de möjligheter som finns, de åtgärder som man kan göra och få se just de här resultatet av åtgärderna. Jag tycker också att allting växer. Inte skatten då, hoppas jag. Nej, skatten ska ju inte växa, förhoppningsvis. Den ska vara i en moderat låg nivå, tycker jag. Men mycket annat växer ju. Och framförallt så växer ju, tycker jag, det skogliga intresset. Både bland skogsägarna som blir mer intresserade och engagerade, men även i media så tycker jag att det syns betydligt mer. Och därmed kunskapen växer också. Men framförallt tycker jag, som jag var med det varenda dag, att fastighetsvärdena växer. Och det är ju någonting som man har sett de senaste 10 år kanske, att fastighetspriserna på skog har ju växt väldigt mycket. Ulrika då? Allt växer. Allt växer. För dig också. Verkligen. Det som växer för mig mycket, det är ju stoltheten över att äga en bit mark på det här klotet. Det tycker jag är fint. Och lite häftigt också. Jag tycker det är skönt att möta våren. Man vet att snart exploderar det fullständigt och blir grönt och det tar fart. Och en snittfastighet upp hos mig nu i Hälsingland kanske växer 5 kubikmeter per år och alldeles av sig självt. Så att allt växer verkligen. Sen någonting som också växer som kanske inte är lika roligt, och det är väl kanske den här oron för det som händer. Många röster som höjs mot skogsägande, skogsbruk. Som känns väl lite inte så bra i magen. Nej. Så lite oroskänsla, den kan nog också känna att den växer någonstans. Du tangerar det här med risker, tycker jag. Menar, skogen står ju verkligen i centrum för en hållbar utveckling, får vi ju säga. Och du känner som skogsägare det här med risker. Så jag tänkte vi skulle prata lite kort om det. Så vad skulle ni säga, vad har skogsägare för risker att hantera? Vad skulle ni vilja peka på? Eftersom jag jobbar mycket med granbarkborrar så tänker jag ju på att med det förändrade klimatet, de prognoser som finns, så är ju risken större för granbarkborrangrepp i framtiden med det varmare klimatet. Sen om man ser att risken för stormar tror man inte är så mycket större, men däremot så är det ökad risk för att träden blåser ner när det väl blåser, eftersom att det är mindre kärle i marken. De senaste åren, eller 20 år tillbaka, var det betydligt mer kärle. Och det finns ju risk för att det fortsätter att bli färre dygn som det är kärle framöver också. Och det bidrar då till att det finns en ökad risk för att träden, särskilt granarna, när de blir äldre, att de blåser ner. Ulrika, vad säger du om risker för dig som skogsägare? Ja, de finns ju förstås. Och jag tänker väl att i grunden ser jag skogsägandet och den investeringen, placeringen, som en otroligt trygg och långsiktig investering, eller vad vi ska säga. Den är stabil, den är långsamt växande tillgång som alltid kommer att finnas om vi sköter den rätt. Sen är ju barkborrarna naturligtvis, och särskilt här upp hos oss har de kanske inte kommit än, men det är nog inte frågan om, utan mer när. Men någonting som kanske inte växer när man pratar risker, det är väl i så fall avsättnings. Och hanteringen av virke, du pratar om alla nya produkter och det träet används till. Det ser jag ju verkligen inte som en risk då, även om vi har haft historiken bakåt med mycket granbarkborrevirke och kanske lite besvärligt. Men framåt tror jag inte.
fortfarande så tycker jag att det är ganska låg risk att äga skog generellt. Mm. Men man poängterar och pekar ut riskerna tycker jag nu i större utsträckning då. Och en av de största riskerna tycker jag att man som skogsägare blir alldeles för passiv. Mm. Att man tänker att den här skogen, så länge jag inte gör någonting så händer ingenting. Och riktigt så tror jag inte jag att det är i alla fall. Och vad är risken med det då, tänker du, att man är passiv? Vad händer i första scenariot? Ja, men i botten och grunden så handlar det ju om ekonomi. Det är ekonomi man, i alla fall jag, håller på med. Och det är ju att man förstör det kapital man har byggt upp. Man kan ju ha ägnat en hel livstid åt att bygga upp ett bestånd. Så tänker man att istället för att realisera så vill jag att det ska leva kvar, att det ska växa ännu mer. Men vid någon punkt så måste man ju se att någonting måste göras. Och det är lätt att man blir lite passiv när man inte riktigt vet vad man ska göra. Så att den här rådigheten så måste man alltid behålla. Planterat skogen, man har röjt, man har gallrat, man har skött den efter sin bästa förmåga, lagt ner sin egna tid och själ också. Och sen så ska man ju någon gång realisera det här. Det är det. Skog ska övervandlas till pengar någon gång. Så är det. Så att det är klart att stora värdet ligger i gammal skog. Men det finns också risker kopplade med yngre skog. Där man kanske redan har lagt ner ganska mycket pengar på skogen. Då, att man har kommit upp i en R2. Alltså att man har markberett och planterat och röjt och fått upp ett bra bestånd. Då gäller det att vara med. Liksom, så man inte blir passiv i röjningen och kommer in i sånt här klassiskt konfliktbestånd. Att man fortsätter och har en långsiktig plan. Mm. Det handlar väl om att liksom behålla handlingsfriheten, tänker jag. Att jag känner att det är jag som har rådigheten och det är jag som kan fatta besluten. Så att jag inte står inför fullbordat faktum och inte kan, utan att jag blir tvingad till någonting som jag kanske inte hade tänkt. Mm. Ja, men det som du är inne på också, att om man röjer i rätt tid, det vill säga inte för sent, så, och även gallrar tidigt, då blir ju träden mindre stressade och mindre utsatta och för angrepp. Och då kanske man, om man är granbestånd då, avverkar lite tidigare istället då, så att kanske bara gallrar en gång. Och på det viset minimerar riskerna. Ett mål med vad man vill ha för typ av skog i framtiden. Men att det är ett ståndortsanpassat skogsbruk. Det är så där där träden trivs bäst, om man förenklar sig. Så var aktiv och så välja rätt träslag på rätt mark, det är liksom lite standardtips. Ja, ta reda på, skaffa information på det viset och vara aktiv på det viset. Bolla med många. Konkreta tips från dig då, som skogsägare, Rickard? Vad skulle du skicka med liksom till? Från en skogsägare till en annan? Ja, gör så här. Som jag tänker, jag försöker titta lite hur det ser ut hos mig idag. Jag vet att det blåser oftast från nordväst på hösten när det börjar friska på. Och då kanske jag inte väljer att öppna upp de här skarpa kanterna just mot de väderstrecken. Jag kanske pratar ihop med grannarna innan. Och så gör vi någonting ihop. Så att man liksom plockar bort de här vindutsatta kanterna kanske i den mån man kan. Och sen försöker jag liksom på lång sikt att vara... röra om mycket i skogen, att röja mycket, få igång bra skog så att den växer, att den här motorn vi brukar prata om, att det finns en bra grundmotor i skogen, så att röja mycket och ta fram de här stabila, växliga bestånden, för de står pall betydligt bättre än om man inte där och rör. De står emot blöt snö och de står emot vind och skadeinsekter och annat betydligt bättre. Att försöka vara aktiv. Och det, planen är jag ju inte utan, om vi pratar lösningar. Det är den som är min bok för helheten ner till detaljerna på en enskilda bestånd. Och det är den som hjälper mig också att göra en god plan för när jag gör de olika insatserna. Där tycker jag, om jag får flika in lite grann, att det absolut viktigaste verktyget man kan ha är skogsbruksplanen. Inte en skatterådgivare då? Alltså. Det näst viktigaste man kan ha är skogsbruksplanen. Okay. Nej, men det är nog faktiskt det viktigaste verktyget. Och ha en skogsbruksplan som
man har anpassat efter ens egna målsättning. För det finns ju skogsbruksplaner och skogsbruksplaner. Så att man har en där man har stakat ut en skötselplan utifrån sin egna målsättning. Det är ju jätteviktigt att man gör sitt årsbokslut varje år och gör deklaration, det gör ju alla. Och den visar ju vad man gjort bakåt i tiden. Men jag tycker att skogsbruksplanen är minst lika viktig för att ha en plan framåt. Ja, just det. Att skogsbruksplanen är den långsiktiga planering man har för sitt skogsägare och inte bara ett verktyg som någon säger att man ska ha. Jag tänkte byta lite spår. Jag tänkte vi skulle komma in på ett hett ämne, det här med skogspolitik lite grann. Det har ju varit minst sagt livat runt de frågorna ett tag nu tycker jag. Jag tänkte börja med dig Ulrika och fråga, vad tycker du om det här? Hur känns det för dig som skogsägare att se den här debatten och den här stormen, vad ska jag kalla det för? Ja, det var väl kanske lite som jag inledde med då, någon oro i magen. Jag tycker att det har gått ganska fort i de här svängningarna och i den här bilden av skogsbruket som ja, inte känns så bra. Jag tycker man kan känna sig lite ansatt som skogsägare. Och jag vet ju i grunden att jag gör något bra. Och jag är så otroligt övertygad om att det är precis det här vi måste hålla på med för en omställning som blir rätt och långsiktig någonstans. Ja. Det känns inte helt bra i magen direkt. Inte helt bra i magen. Nej, mycket osäkerhet då. Ja. Det här med artskyddsförordningen, om vi kommer in på det specifikt då. För några veckor sedan, kanske nästan en månad sedan vid det här laget, så gick ju Annika Strandhäll ut från regeringens sida och sa att vi kommer att se över artskyddsförordningen här. Och i anslutning till det så gick ju också Skogsstyrelsens generaldirektör Herman Sundqvist ut och sa att kraven på skogsägare är orimliga. Kan du reda ut här nu? Varför står vi där vi står och vad är det som händer? Och kanske framförallt, vart är vi på väg här? Ja, det är som ni säger. Det finns ju flera osäkerheter. Och vi som myndighet har ju påpekat att det finns osäkerheter i artskyddsförordningen. Och inte minst när GD gjorde det uttalandet. Så att vi tror att det kan bli lite mindre otydligt om man plockar bort fågeldirektivet ur artskyddsförordningen. Så det är det han kallar för orimligt. Liksom, ja, det är precis det en del redan. Sen har ju Skogsstyrelsen och Naturvårdsverket fått den i uppdrag att försöka tydliggöra de förväntningarna som finns på skogsägarna framöver också. Men det är mer långsiktigt. Så att det är ju inte bra för oss som myndighet, och framförallt inte för skogsägarna om det är för stora osäkerheter som man inte vet vad man ska göra. Ja, just det. Så det vill vi försöka minimera med den lagstiftning som finns. Och att det kommer just nu då, liksom det här ja, det är efter årsskiftet så kom det liksom en... Det är flera av de här domarna som har pekat i den här riktningen då. Nya domar liksom. Ja, nya domar. Mark- och miljödomstolen. Ja, som vi har att rätta oss efter då. Ja, just det. Precis. Så att, ja. Och det har blivit klart nu och då har det inneburit att man kommer till en mer, som vi uppfattar, extrem situation. Då. Det har ju blivit tydligare, men vi upplever fortfarande att det är för otydligt. Så att vi vill bidra till att politikerna hjälper oss att göra det tydligare. Och det är ytterst det är förstås de som, ja, just det, som tar beslut. Och förväntan är väl, och jag förstår, att det här ska kunna gå väldigt fort. På någon månad bara skulle vi ju kunna ha dem. Ja, men det är bra. En annan sak som de här domarna också slog fast var ju att en skogsägare som får begränsningar i sin rätt att bruka skogen också har långtgående rättigheter att få ersättning då. Har ju faktiskt slagit fast då. Så har någon vi har ju äskat som myndighet extra medel på grund av det då. Och återigen där att få se hur det utvecklas då. Om de här pengarna kommer behövas eller ja, det lite så. Det är ett sätt att visa, tänker jag, från Skogsstyrelsen att det här kommer att kosta om vi skulle realisera det här. Ja, precis. Och det är mycket pengar vi pratar om. Om jag får jag flika in en snabbis här att om man får såna här intrångsersättningar, vilket är ganska vanligt då, så finns det ju faktiskt sätt att hantera det även skattemässigt genom något som heter ersättningsfond då. Så får man en engångsersättning från en
egentligen vilken typ av naturvårdsersättning som helst, så behöver man inte skatta fram den, för det är en skattepliktig intäkt. Man behöver inte skatta fram den på en gång, utan man kan använda den för att köpa ny skog upp till tre år, och sen kan man förlänga ytterligare 3 år, så att det finns bra verktyg även där. Ja, just det. Jag tänkte vi skulle lämna lite grann det här med skötsel och så där, prata lite mer om skogsekonomi. Nu skiner han upp här, det var liksom, han har stått här surmulen hela tiden och bara väntat på att vi ska prata om skogsekonomi. Precis. Ja. Ja, det är bra, det gillar jag. Jag tänker på att det är väl inte helt ovanligt att man tänker på skogen, att man ska avverka när man bor pengar eller om man liksom tvingas till det. Men när är det egentligen rätt att avverka utifrån liksom ett mer biologiskt perspektiv? Ja, jag tycker ju såklart att det man ska alltid fokusera på först, att man avverkar vid rätt tidpunkt rent skogligt då. Alltså när tillväxtkurvan börjar plana ut lite för mycket och man känner att de här riskerna vi har pratat om, att de tornar upp sig mer och mer, då är det nog dags att börja avverka. Mm. Och sen så oavsett vad man har för situation i övrigt, så tycker jag att man alltid ska se till det skogliga. Oavsett vad man har för skattesituation, skatten går nästan alltid att lösa på något sätt. Oavsett om man tänker att min dotter hon ska köpa lägenhet, men om 3-4 år kanske jag gör det då istället. Nej, nu säger jag. Ja. De flesta som är här och nästan alla svenska enskilda skogsägare, de driver ju sin firma i enskild firma och inte i bolag då. För det är så att i Sverige så har vi en skattelagstiftning där det finns egentligen 3 inkomstslag. Det är inkomst av tjänst, inkomst av näringsverksamhet och inkomst av kapital. Så gör man till exempel en utdelning i ett aktiebolag, då får man det som inkomst av kapital. Och kapital har vi en rak skattesats, den är i regel nästan alltid 30%. Men när man har en inkomst av näringsverksamhet och en inkomst av tjänst, då har vi ju en marginalskatt, och de här två slås ihop. Så säg att man är en vanlig förvärvsarbetande som har en vanlig lön och sen så får man en skogsintäkt på det. Då slås de ihop ett enskilt år och skatten kan bli upp till 55%, och det är inte kul. Så vad utlovar du då när man kommer till dig? Vad säger du? Ja, men det finns ju faktiskt jättebra verktyg som vi har i Sverige. Som vårt skattesystem har ju anpassats efter skogsbruket under ganska lång tid, så det finns mycket bra verktyg. Några av de klassiska är ju skogskonto, vilket är ett bankkonto då. Det finns något som heter skogsavdrag, som är ett värdeminskningsavdrag man gör, som baseras på vad man har köpt fastigheten för. Och sen så finns det betalplan också. Och sen så finns det periodiseringsfond, expansionsfond och så vidare och så vidare. Det finns lite olika. Så att har man inte en extraordinär skattesituation, så går det alltid att få till en hyfsad beskattning om man vet vad man gör. Och du är nöjd vid 30? 30 är ganska nöjd vid. Ja. Om man inte är en så kallad aktiv pensionär. Okay. Så att om man är pensionär och bedriver sitt skogsbruk aktivt, då kan man komma ner ännu lägre. Vad säger du, Rick? Har du några tips till skogsägare som är i den här situationen? Ja, tips. Jag tänker ju, min grundfilosofi är ju någonstans att pengarna som kommer ut ifrån skogen, de vill jag i första hand stoppa tillbaka in i fastigheten. De vill jag investera tillbaka. Jag pratar sällan eller aldrig kostnader. Jag har inga kostnader när jag planterar, jag har inga kostnader när jag röjer, utan jag investerar då. Det är medel som jag stoppar in i fastigheten, för jag vill att det ska växa ännu bättre. Så absolut i första hand skjutsa tillbaka det, så att vi håller igång den här motorn. Det är någonstans en grundambition. Och sen går det ju att betalplan pratar du om. Jag har fördelat pengar i flera olika betalplaner, men där kan man ju tänka lite också. Jag vet om jag hugger, så vet jag att jag behöver markbereda nästa år och jag ska plantera året därpå. Då vet jag ungefär vilka pengar som behöver finnas till där då. Att man tänker lite kassaflöde, man plockar upp skogsbruksplanen och ser vad det man behöver göra, så att man kan planera intäkterna. Fördela ut dem när jag behöver dem bäst. Just det. En ganska vanlig kommentar, personer som står inför generationsskifte. Tycker jag är en ganska vanlig kommentar är att vi sparar upp lite i skogen nu, så nästa generation har, jag behöver kanske inte så mycket då.
där, utan spara upp lite till nästa generation. Vad säger du om den här typen av resonemang? Ja, precis. Jag jobbar ju med en del generationsskiften. Och ofta är det ju så att man har tyvärr gjort så som jag har varnat för tidigare, att man håller på den gamla skogen lite för länge. Så det finns mycket gammal skog. Och inför ett generationsskifte, och i de fallen man ska ekonomiskt kompensera som övertagande, ofta son eller dotter för det mesta, man ska kompensera övriga syskon eller man ska kompensera föräldrarna i någon mån, då är det ju väldigt höga värden, alltså, för fastighetspriserna har ju stuckit ganska mycket på senaste år, och gammal skog värd mer, ung skog värd lite mindre per hektar. Så att för det mesta så är det ju det bästa för den äldre generationen att de avverkar skogen, sänker fastighetsvärdet. De har oftast en förmånlig väg att beskatta fram det hyfsat billigt. Då. Mm. Så det är nog ett generellt tips, men det är inte alltid det passar. Men för det mesta så är det en bra grej. Jag tänkte, du pratade tidigare här om det här med betalplan, nämnde du. Mm. Som ett verktyg som du använder, och Viktor var också inne på det. Kan du berätta lite mer om det här med betalplan och hur du har använt det i ditt skogsägande? Mm. Du har ju använt en betalplan med ränta också då, som... Precis, och kanske kommer tillbaka också, men lite grunden då, så tänker jag ju så här, att jag vet ungefär vad jag har för, vad driften snurrar för någonting. Jag vet, en skogsförsäkring har jag ju förstås, den ska jag betala varje år. Jag vet vad jag betalar till vägsamfällighetsföreningar, jag vet vad jag har i räntor och amorteringar som behöver, så jag vet vad jag behöver snurra för någon, vilka belopp så där i kassaflödet så. Och nu har jag varit lite, ja, kanske lite offensiv och faktiskt huggit bort några granbestånd, inte barkborreskadat än, men de har jag plockat undan. Jag har stoppat in pengarna i betalplanen och de ligger ju och tickar ränta hela tiden. Och den här räntan jag har på betalplanen, den är ju faktiskt högre än räntan på banklånen jag har. Så just nu så tjänar jag på att inte amortera faktiskt. För jag kan hämta hem en vinst där i en marginal däremellan. Då. Just det. Och så har du, antar jag att du har skött skogsvården där, så du har liksom växande ungskog nu då, samtidigt som de här betalplanerna. Ja, men precis, det blir ju som två fronter. Då har jag ju som den där skogen som kan växa vidare på betalplanen med den här ränteutväxlingen, och så har jag ju en ny plantskog också då, som har bra fart och snurr. Så att då har jag liksom tillväxt på två fronter där. Ja. Allt växer. Allt växer. Ja, allt växer. Tänker så. Vad ser du om, du som är skatteexpert, det här med betalplan, hur bra är det som verktyg? Jag tycker att det är ett alldeles utmärkt verktyg. Och framförallt då när man gör som jag säger, vilket är att man planerar sitt skogsägande och avverkar när det är dags och inte när man behöver pengar. Så säg att man står inför en avverkning, man har inget riktigt behov av pengarna de närmaste åren, men ändå vill ha någon slags avkastning, då är betalplanet med ränta då ett alldeles utmärkt alternativ att få en avkastning innan man bestämmer sig vad man vill göra med pengarna. För det är faktiskt så att då behåller man pengarna i sin näringsverksamhet. Man tar inte fram dem till beskattning, eller de är liksom i limbo tills man bestämmer vart man ska placera dem då. Ja, just det. Så då kan man ha kvar dem där, så det är ett jättebra verktyg. Och särskilt också om man är en sån som söker att köpa mer skog, då är betalplan jättebra. Ja, för att jag nämnde ju skogsavdrag som ett lämpligt verktyg förut. Och skogsavdraget är ju någonting, ett värdeminskningsavdrag som man kan nyttja mot det värde man köper fastigheten för. Så att då kan man hålla pengar på betalplan, man köper en fastighet och sen så tar man fram till beskattning och nyttjar dem mot skogsavdrag. Lite komplicerat, men det är jättebra. Jag tänkte att vi skulle börja runda av den här paneldialogen. Men jag tänkte att ni ska få göra ett sista medskick. En, möjligtvis två grejer som ni tycker att ska man komma ihåg någonting från den här kvällen, då är det här man ska komma ihåg. Vad säger du, Patrik? Du får börja. Jag säger, tänk själv som skogsägare och var aktiv och se de möjligheter som finns, för framtidens skog finns i era händer. Var aktiv och tänk efter vad man vill. Ja, bra. Bra tips. Viktor? Mitt tips är ju att
det kanske ni kan gissa, jag tror jag tjatat lite grann, men ha en långsiktig strategi för ditt skogsägande. Och tänk inte allt för mycket på vilka skattekonsekvenser en skoglig åtgärd får, för att det, i slutändan så lönar sig nästan alltid att göra den skogliga åtgärden. Ja, Ulrika då, får du sista ordet här nu. Ja, vad spännande, jag får sista ordet. Ja, men jag tänker att det kan, nu har vi pratat om det, risker och lite jobbigt och dämpat kanske sådär, och att det kan kännas svårt och krångligt och så, men man är ju inte själv i sitt skogsägande. Det finns ju så supermånga jättebra människor att kroka arm med. Viktor och Patrik och alla som och skaffa bollplank och bygga upp ett bra nätverk med de som gillar att snacka skog. För det blir jätteroligt då. Och man kan vara otroligt aktiv som skogsägare utan att själv vara den som röjer, fixar och donar. Utan det finns många som kan det. Jag brukar se mig själv som inte projektledare för min skog. Jag drar i trådarna och jag ringer och fixar och donar och ser till att omsättningen funkar. Var projektledare i din skog. Det blir liksom slutordet här. Aktiv och projektledare och så en långsiktig målsättning. Då. Fint. Då tänkte jag att vi ska runda av. Och hoppas att ni har fått lite liksom tips och idéer. Och kanske också lite inspiration på vägen. Så med det tänkte jag att vi skulle avsluta. Jag tycker vi ger den här panelen en applåd. Va? Bra jobbat.